Vem vill berätta om sin digitala dag denna torsdag den... Vad är det idag för datum idag? 12 september. Någon som är frivillig? Ah. Jag kan lugna mig lite. Okej. Vilka medier jag använder? Använder mest Instagram när det kommer till de här typiska. Använder inte Facebook. Så är det så att Instagram är på Facebook. Men, jag berättade om att mitt avtryck idag är väl ett sånt där typiskt Instagram. Jag postade en story och det är en bild på min fina lunch idag. Tänkte på ett borsta lunch. Så jag har ju lämnat avtryck på vart jag befinner mig. Oj, många saker här. Så det är en bild. Och du taggar den med Göteborgs universitet. Typ hashtag. Det är väl en sån lokaliserings. Aha, du gjorde en... Hashtag kan man ju också göra, men... Plats. Ja, plats. Plats. Det brukar vara en sån här. En platslokalisering. Okej. Okay. Just nu så representeras du av den här pricken. Så okej, okay, så du gick till Instagram, du la upp en story, du postade en bild, du checkade in på en plats och du taggade detta med en hashtag eller flera hashtags. Okej. Okay. Och detta gjorde du idag. Det här är ett av dina liksom ett av dina användningar av sociala medier idag. Okej, okay. Vad hände sen när du hade gjort detta? Vad hände med posten, ditt inlägg på Instagram? Då kan man se vilka som har sett det inlägget. Ja, så att vi har information om, här borta så har vi en lista på personer som har sett. Men på hur många som blir man glad. Just det. Okej, okay, så du blir glad om det är många som ser detta. Liksom, nöjd, ja. Titta här nu vad jag har gjort och så har du fått se. Ja. Okej. Okay. Har du fått några sådana, på Instagram är det hjärtan va? Som är likes. Man har sådana reactions tror jag. Reactions heter det, ja. Men jag får ställa en sån. Okej. Men man kan få. Jag kan göra det, men jag har inte fått någon så far. Okej. Okay. Mm. Hur många har sett ditt inlägg? Det är runt 40 nu kanske. Ja, runt 40. Det behöver inte vara exakta siffror här. Okej, okay, så du har använt ett socialt medium och ur din interaktion här med Instagram, du har gjort någonting på Instagram. Du har laddat upp ett innehåll här, en bild som du har tagit med din mobilkamera. Du har gett, delat med dig av din plats och denna plats är liksom, dels så har vi så här GPS-positioner i våra telefoner men ibland så omvandlas de till typ den plats som man är på eftersom man kan skapa index av detta. En viss position ger Göteborg till exempel, en viss position ger Göteborgs universitet, gata och så vidare. Och du har gjort en sån här hashtag har du gjort ditt liksom inlägg sökbart och prenumererbart så att människor som är intresserade av hälsosam mat så dyker du upp i deras flöde. Men å andra sidan så är det ganska många som använder sig av den här hashtaggen så att det är ganska många tusen inlägg per timma som kommer under den här hashtaggen. Och då vi kan veta vilka som har sett inlägget och om någon interagerar här, gillar, man kan reagera med olika typer, typ man kan vara glad, arg. Emotions. Okej. Okay. Några stycken begränsade emotions. Man kan klappa händerna. Klappa händerna, ja. Och trycker man på det så får jag veta det.
kan väl folk kommentera också, tror jag. Ja, du kan skriva någonting som bara jag ser då. Alltså, mm. Och då så, om jag vill lära känna dig eller människor som följer dig och så vidare, då kan ju man så att säga få en liten inblick i din vardag, vad du äter till lunch och så vidare, och vad dina intressen är och så vidare. Det är så som det här funkar på den här liksom, användarupplevelsen, syftar väldigt mycket till att vi ska kunna hitta andra människor som är intresserade av vissa saker då, baserat på hashtags, baserat på var någonstans man är. Man kanske är intresserad av människor i sin närhet eller människor i en viss, på en viss plats på jorden och så vidare. Så mycket av detta när det omsätts till användarupplevelser, det som då liksom kallas för user experience, är att de här sakerna fyller en funktion så att tjänsten ska bli populär och bra, en rolig app att använda, en rolig tjänst att använda och så vidare. Så det finns å ena sidan då en slags förgrund, eller front stage, eller front end säger man som webbutvecklare. Jag jobbar med front end, då jobbar man med att få människor att kunna interagera så bra och så häftigt som möjligt med den här appen. Så här. Men den här appen är rolig för att här kan jag göra olika reaktioner och jag kan söka på hashtags och så vidare. Det är så att säga användarupplevelsen. Men bakom kulisserna, eller bakom kulisserna låter lite som att det är, sker i skymundan. Men ur ett annat perspektiv, det är klart att det finns 40 personer här som är intresserade av hälsosam mat och så vidare, som har sett ditt inlägg och förhoppningsvis tyckte att det var intressant och spännande och så vidare. Men hur är det här intressant för någon annan än de här 40 personerna? Det blir nästa fråga. Alltså, det är det som delvis förklarar varför Instagram är en så stor tjänst och tjänar pengar och så vidare. Nu ägs väl Instagram och Facebook, va? Så, ja. Mm. Ja. Så vi kan veta någonting om vad du lägger delar av din lön på i termer av att du gillar att köpa hälsosam mat. Det finns massa butiker som erbjuder hälsosam mat eller åtminstone säger att de gör det och så vidare. Du är en viss typ av konsument som vi kan så att säga göra reklam för vissa typer av produkter till. Vi behöver inte, bara baserat på den här informationen, så behöver vi inte skicka dig reklam som handlar om, jag vet inte, köpa en ny gräsklippare eller vad det nu kan vara, allting går ju att köpa nu för tiden. Utan baserat på den här och sedan baserat på alla dina tidigare poster, du kanske har använt en annan hashtag som är typ klippa gräset en söndag, då kanske du blir intresserad av gräsklippare ur en reklammakares så att säga perspektiv. Så det är en sak vi kan säga, vi kan utläsa och försöka kategorisera dig som i termer av en konsument. Vi kan också kategorisera dig i termer av var någonstans du befinner dig och var någonstans du befinner dig över tid och så vidare i din sådär. Så att GP till exempel, eftersom du har checkat in i Göteborg nu så vet GP att du är i det här området, då är du en potentiell köpare. Medan om du bara checkar in i Stockholm så är det inte så stor sannolikhet att du är en liksom någon som kommer att köpa GP. Varför ska en stockholmare läsa GP? Varför ska en göteborgare läsa GP? Det kan man också fråga sig. Men potentiellt sett så tillhör du den målgruppen. Och du har dessutom lagt upp en bild då, och den här bilden i sig är ju där som teknikutvecklingen ligger väldigt mycket nu, att en bild är ju svår att klassificera och säga att veta att det som du har tagit bild på är en, jag vet inte, quinoa-sallad med hummus eller något annat nyttigt. Jag bara chansar lite på vad som är nyttig mat. Var det? Så jag är ganska bra på det här ändå. Ja. Så, men här ligger ju väldigt mycket av den, alltså som när du laddar upp ett foto på Facebook så känner du igen vilka som är med på bilden, eller hur? För att Facebook har tränat sin maskininlärning på ansikten och kan känna igen era ansikten.
Söker ni på Google Images till exempel på äpplen och päron, så kommer ni se, söker ni på äpplen så ser ni bilder på äpplen, och det är inte för, och det är för att Googles bildigenkänning kan skilja ett äpple och ett päron. Jag tror de nya mobiltelefonerna alltså, gör upp olika album utefter hur de känner igen innehållet, så att de kan känna igen, jag vet inte, inte allt, men de känner igen liksom mat eller... Visst. Ja, visst. Så det, min telefon säger, här är dina semesterbilder. Den vet att jag har varit på semester, eller din senaste utflykt vid havet och sådana grejer. Så att, här är tekniken, har redan kommit väldigt långt, men den utvecklas hela tiden. Så att även ur din bild här så kan vi extrahera det som man då tekniskt kallar för metadata. Det vill säga data som beskriver data. Metadata. Oh, det här syns ju omöjligt längst bak, och jag tror inte det syns inte på kameran heller. Så här får vi då väldigt rik information, och sedan så får vi dessutom då information om vilka det är som är intresserade av dig. Här har vi relationer. De som har sett ditt inlägg, de som reagerar på ditt inlägg kan vi knyta på ett eller annat sätt till dig. Alltså du har ju en publik här på ungefär 40 personer för detta inlägget och så vidare. Vi kan ha massa följare på våra olika såna här medier och så vidare. Vi kan ha massa vänner på Facebook och så vidare, som är våran, vad man då kan säga, potentiella publik. Fast det är inte så en publik, för att hit kan det ju trilla in lite vem som helst här som är intresserad av den här hashtaggen. Så att någon i Kina eller i USA kan ju helt plötsligt ha sett ditt inlägg och kan reagera på det. Så det finns en enorm öppenhet här, och vi vet inte på förhand vilken den potentiella publiken är. På liknande sätt som typ SVT2, de har svenska tittare. Vi sänder bara i Sverige och så vidare. Det finns en föreställning som har varit ganska statisk om vilka som är den potentiella publiken. Medan här finns det en mycket större öppenhet. Här kan det trilla in någon från andra sidan jordklotet, och det kan vara spännande och sådär. Eller så har man trogna följare som det dyker upp ungefär samma. Det beror på hur mediet är konstruerat. Men allt detta gör att, så att säga, betraktad som en sociala medierprofil här, så kan vi säga ganska, får vi väldigt mycket information. Mycket mer information än om jag bara stöter på dig på gatan, eller om jag... vad man nu gör. Mycket mer information om vad den här situationen är. Om jag skulle ta då liknande, och ni har alla gjort liknande saker här, även om ni inte har gjort Instagram, så har ni kanske gått in på Facebook, eller så har ni kanske gjort någonting, eller slagit på er telefon överhuvudtaget. Det är mycket mer information i vad ni gör på sociala medier än vad jag får ut av att träffa er två gånger i veckan på en föreläsning. Jag vet nästan ingenting om er. Jag har ju inte ens lärt er era namn och sådana grejer. Men om jag hade haft era konton, så hade jag kunnat veta supermycket om er. Mycket mer än vad jag någonsin kommer veta bara genom att interagera med er i de här undervisningssituationerna. Och det här har gått så långt att man nästan kan veta mer om sin granne, om man vet vad den grannen har för Facebook- eller Instagram-profil, än vad jag någonsin kommer veta i min trappuppgång där jag bor. Jag kommer veta mer om den personen om jag vet, om jag betraktar deras sociala medieprofiler, än i verkliga livet. Och det här får som konsekvenser i och med att detta sparas för alltid. Det har du godkänt när du tecknar ditt Instagram-konto. Att Instagram, i det här avtalet så står det att Instagram får göra ungefär vad de vill med det här och spara det hur länge som helst och skicka detta vidare till en tredje part. Det är ungefär vad det står i de här avtalen, fast på juridisk engelska. Så kommer det här antagligen finnas kvar om 10 år. Och du kan blicka tillbaka på ditt liv. Ni som har haft Facebook-konton i flera år får ofta sån här. För ett år sedan gjorde du detta. Och ibland så tänker man så här, wow, det hade jag glömt. Men Facebook hade inte glömt det, eller hur? Och nu har jag haft Facebook-konto så länge, så att nu börjar jag för 10 år sedan. Och så då får man liksom åldersångest. Så här, tänk att det har gått 10 år sedan, det kändes som igår och bla bla bla. Så... Det här är så att säga den datastruktur som digitala medier
har skapat och som driver dem och som så att säga gör att de här tjänsterna fungerar och att de är så intressanta. Eller hur? Istället för SVT och sådana statliga, hur ligger det till? Därför man märker att de samlar internt så att de ger förslag på grejer de tror att man kommer gilla. Mm. Men externt, får de sälja vidare? Det känns lite konstigt med ett statligt bolag som håller på så. Men... Mm. Det där är ju väldigt intressant. I grund och botten så finns det ju liksom regelverk som är speciella för public service och för den typen av pseudomyndigheter som inte är myndigheter men som ändå lyder under väldigt specifika lagar och sändningstillstånd och så vidare. Och så andemeningen och principen med de här avtalen är att det där ska inte SVT göra, det ska inte vara vinstdrivande på det sättet och man ska givetvis inte ge bort information om sina användare till en tredje part. Men i praktiken så ser det där, finns det olika gråzoner. Så till exempel om SVT Play har en dela-knapp som gör det möjligt att dela på Facebook eller dela via någon annan tjänst och så vidare. Så nu har man medvetenheten ökat väldigt mycket om detta. Men det är ändå så att den där knappen som säger dela med mig och så vidare är tillhandahålls av en tredje part. Och tredje part får data via att man går in på deras hemsida och så vidare. Så det intressanta här är att, och det där skärpts upp lite med en ny lagstiftning. Det är därför som ni hela tiden, nu för tiden, bara för typ 1,5 år sedan så gick man in på en hemsida och så var man på den hemsidan och så vidare. Men nu så, varenda hemsida man går in på så måste man godkänna att de lagrar cookies, eller hur? Det är ett försök från Europeiska unionen att så att säga styra upp den här helt vilda västern utav datalagring som sker. Så om vi går till en vanlig nyhets gp.se eftersom vi är i Göteborg så kommer det upp en sån här. Vi sparar data i cookies genom att använda våra tjänster. Godkänner du det? Och här kommer vi till ytterligare en sak som är inte så uppmärksammad. Vi startar en inspelning här så att det här hamnar på videofilmen. Så det som händer här att en cookie är någonting som lagras på våra datorer och möjliggör det för att skicka den här cookien till tredje parter. Så till exempel, vi godkänner detta. Ja, jag förstår. Och jag vet inte vad jag har förstått, jag bara klickat, jag förstår. Så det här är vad 99,9% av alla webbanvändare gör. Därför så är det lite konstigt egentligen. Men vi kan då titta på gp.se:s källkod här. Som är det vill säga den HTML, JavaScript och bla bla bla, olika programmeringsspråk. Som gör, alltså det här är samma sak fast den här sidan och den här koden är det som genererar den här sidan. Och då när man tittar på vad gp.se, vi tänker så här att vi surfar in på gp.se och så är vi på, hos GP. Och sen så går vi in på Expressen och då är vi på Expressen. Men det som vi dessutom är då är ju att vi är ofta kopplade till alla andra möjliga tredjeparter. Så om man söker i källkoden efter till exempel Google så ser vi här. Här lanseras en kodsnutt som ett JavaScript som skickar data om vad vi gör på gp.se till Google. Sedan så tittar vi i koden efter Facebook. Så här har vi en sån här Facebook-knapp och en Instagram-knapp och en Twitter-knapp och så vidare. Där Facebook, GP finns ju på Facebook, GP finns på Twitter och Instagram och så vidare. Och detta gör de då ofta på bekostnad av att man går in på GP så får Twitter veta att man går in på GP. Då får Facebook veta att man läser GP och så vidare. Det är utbytet mot att GP i sin tur kan dela sitt material i de här tjänsterna.
Så det finns en hel gigantisk ekonomi som bara går ut på att företag skifflar data om användarna mellan sig. Och det är ju en sak då när GP, som ett vanligt medieföretag, eller ja, det är inte ett vanligt medieföretag, det är ett medieföretag som går back, som vi skattebetalare måste ge pengar till så att de ska överleva. Men det är ett företag i alla fall, ett privat företag. Om vi går till svt.se så är det här public service. Får jag upp, ja, då får jag samma sak här. Jag förstår lika mycket eller lika lite om SVTs användning av cookies. Men jag är nyfiken på vad som händer hos SVT. Så att vi söker på Facebook. Och då ska vi se. Här har vi en kopplingen till Facebook API. Så vad som händer här är att SVT har en Facebook-sida som man kan gå till. Och där man lägger ut saker och man kan gå med i SVTs sån här grupp och så vidare. Och då kopplar SVT in sig här på Facebook. Och det står säkert någonstans i den här som vi klickade förbi och sa att vi hade förstått att vi godkänner att den här informationen om vad vi gör på SVT och så vidare skickas vidare till Facebook, Twitter och Google och så vidare. För i utbyte från Facebook, Twitter och Google och så vidare så får SVT massa saker som de inte har en aning om. SVT har inget register eller GP har inget register över att jag är jag när jag bara öppnar den här sidan. För GPs webbservrar så är jag bara ett IP-nummer från ingenstans. Om jag nu inte prenumererar och loggar in, för att då vet GP vem jag är. Så GP har ingen aning om vem jag är. Om GP inte hade samarbetat med de som vet vem jag är. Och vem vet vem jag är? Det vet Google och Facebook. Så när jag går in här så kan GP veta att jag är jag. Tack vare att jag har godkänt att Facebook och Google får tillhandahålla den informationen. Så GP är helt beroende av att veta att jag är jag. Och att jag, nu ska vi se, nu har jag ingen reklam påslagen här. Det här kan bli lite pinsamt här. Så jag stänger av min reklamblockerare här. Så, och sen så laddar jag om den här sidan så jag ser reklamen också. Jag gillar inte reklam. Jag har inte sett reklam på internet sedan jag började med internet på 90-talet. Men jag får, så jag får stänga av det här. Det är jobbigt med reklam. Nu tror jag att det ska komma reklam här. Vänta, jag måste stänga av en massa olika reklamskydd här. Har jag något annat här? Den kan vi stänga av också. Privacy tracker. Disable. Så. Alltså jag är ingen foliehatt, men jag bara tänker att de ska få jobba lite för informationen om de ska ha den om mig. Nu går vi till GP. Nu borde det komma reklam. Ja, här. Annons från Skellefteå Kraft. Yrkesutbildning som leder till jobb. Jag har redan ett jobb, det borde ni veta. Jag har ju sagt till Facebook, men jag får lite annan reklam här. Köpa hus utomlands. Så för att de här elementen på gp.se ska fungera på ett bra sätt, så man verkligen kan tjäna pengar på dem, så måste GP veta att jag är jag. Och det kan inte GP veta eftersom inte jag prenumererar på GP. Utan då måste man gå via Facebook. I utbyte, så om GP skulle kunna tänka sig att vi struntar i det där. Vi hittar på ett eget sätt att veta att Kristoffer är Kristoffer och att han är en potentiell köpare av ett hus utomlands. Det stämmer inte, jag har inte råd. Men då skulle GP stå helt ensamma här. Och GP skulle behöva bygga upp ett jättesystem för att få informationen att jag är jag. GP skulle i princip göra så att jag var tvungen att teckna ett konto här. Ett konto och göra en cool plattform där jag vill lägga upp mina bilder gratis. Där jag vill bli kompis, där mina kompisar är och så vidare. Så, och GP kommer aldrig att lansera GP-book. Eller istället för FB så säger man, har du lagt upp det på GP? Det är en helt otänkbar sak så här.
Företagen är så dominerande att en enskild liten lokaltidning här som går på statsbidrag och bidragsberoende tidning kan ju omöjligt konkurrera med nätjättarna. Så de här kommer alltid vara beroende, och det är en väldigt stor debatt inom journalistik och medier idag där de här tidningarna är sura. För det som händer här är att Google och Facebook, de har tar den stora vinsten här på de här reklamerna. Tidigare så liksom på pappersutgåvan så fick GP 10 000 för en pappersannons här, eller 100 000 om det var en helsida eller någonting sånt här. Idag får de bara några ören här om de skulle ha sån tur att jag klickade på dem. Så de här, det är därför som väldigt många tidningar nu går på knäna i den här digitala omställningen. Vissa tidningar har redan lagt ner, många står och gör förlust och har svårt att satsa på de här digitala eftersom mycket av pengarna går till Google och Facebook. Och även då SVT har inte det här problemet, för de går ju varken plus eller minus. De får ju samma summa procent på skatten innan vad det är licensavgifter och så vidare. Men SVT vill också veta vilka deras publik är. De vill ju också kunna nå ut. Vi vill ha de här programmen som ska till ungdomar, och de här ska till pensionärer, och de här ska till bla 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 och så vidare. Även public service blir mer och mer beroende utav att de här leverantörerna, och i förlängningen att någon där ute får den här informationen. För att när om Instagram här nu delar, ja, Instagram är ju Facebook, så att i princip om man lägger ut det på Instagram så är det samma sak som att lägga information på Facebook. Den här då, Healthy Food, kommer vara intressant för vad som ska stå här. Kanske är det just den informationen som gör att här är det extra pris på quinoa på Coop Avenyn. För att du är i Göteborg, så Coop Avenyn är det närmsta, och de vet att du gillar hälsosam mat. Och eftersom de vet att du gillar hälsosam mat och befinner dig i Göteborg här nu, så är det extra pris på quinoa som är det intressanta här. Det är det som får GP att få några ören när du klickar här på. Det är det som är att Instagram och Facebook är de som tar hem den stora kovan på detta, eftersom det är de som har gett informationen till GP. Och vad leder allting detta till då? Så nu har vi gått in på, eller bara för att pausa här lite, det blev lite mycket här nu så här, det blir det alltid när jag svarar på en fråga, så blir det en miniföreläsning. Men är det någon som har frågor på det här hittills? Eller det här? Är det här helt okontroversiellt, eller är det någon som tycker att det här, min beskrivning av detta inte stämmer, eller någon som vill säga någonting? Eller fråga någonting? Mm? Jag har en annan fråga som är släkt med här. Mm? Vi pratade lite om innehållet man skickar via de här, alltså till exempel på Instagram, om någon svarar på den här storyn, så ser ju bara du och den personen den konversationen, till exempel. Man kanske nämner en restaurang eller en affär eller någonting. Dels den informationen. Det beror på vad det står i det här finstilta avtalet. Så till exempel, det var en debatt om till exempel om jag chattar med någon på Facebook, så är det bara jag och den personen som ser detta. Använder sig Facebook utav den informationen? Och i vilket syfte? Och där så kan man inte ge ett svar rakt av. För det där, alltså jag vet inte det på rak hand, utan, men det är det som är det krångliga, därför de är så långa de här avtalen. För att de ska försöka reglera. Och de reglerar inte det som liksom lagstiftning eller någonting. Jag menar, det som svensk medborgare ska jag bryta mot Facebook utan att Facebooks regler kan jag bryta mot utan att behöva bryta mot lagen i Sverige. Jag är ändå ett svensk medborgare som döms i en domstol i tingsrätten i Göteborg om jag begår ett brott. Det värsta som Facebook kan göra är att kasta ut mig, så det är inte bindande på det sättet. Däremot så är det där ett väldigt effektivt avtal som kan användas om man vill stämma varandra och sånt så här. Och det kan vara i stora processer
sådär. Så det kan man då, det är olika för olika sociala medier hur så att säga mycket de tänker att de vill liksom, hur långt de vill dra gränsen. Så, men däremot så finns ju allting sparat. Så låt säga att det sker ett terrordåd eller ett hemskt brott, så är det givetvis så att den där konversationen som den där terroristen hade på Facebook med en annan person, den finns ju givetvis sparad och tillgänglig för polisen. Men sen om den används i marknadsföringssyfte och att de liksom tjuvlyssnar på din konversation för att veta vad du ska laga till middag ikväll och sedan göra reklam av det. Det är, går liksom, får man titta på från fall till fall. Men jag menar, tekniskt sett så är det ju fullt möjligt. Och det är ju dessutom väldigt effektivt i rent kunskapsmässigt att vi får reda på mycket om en människa i deras privata konversationer. Men om de använder det, det vågar jag inte svara på. De, om de skulle göra det och det skulle bli ett fall av det, så skulle det säkert leda till kritik. Men det verkar som att kritik biter inte på. Folk använder ändå tjänsterna och sådär. Vi använder ju alla detta. Vi vet ju alla att vi är övervakade, så att vi har ändå gått med på det och så vidare. En fråga här. Jag tänker på, det beror väl lite på vad det är för hårdvara. Det var väl sånt skit som Huawei rök på. Mm. Att det finns risk att Huaweis hårdvara har inbyggd mjukvara som går igenom de andra. Så även om Google inte delar med sig så snappar de det på vägen. Visst. Så och det där med, jag har själv en Huawei-telefon, liksom, jag känner mig. Men jag har inte den med mig nu. Så den vet inte. Men visst är det så att så vi talar ofta om att det är de här tjänsterna som vi själva har gått med på att använda och så vidare som vi ger informationen till. Det som var fallet med Huawei som är nu liksom inte riktigt helt klarlagt är då att skicka den här hårdvaran, alltså tillverkaren utav produkter på samma sätt som Apple tillverkar datorer och så vidare. Sker det någonting där i bakgrunden som vi inte är medvetna om? Där det skickas då med en Huawei-telefon så skickas vad jag sägs på Facebook, det skickas också till Kina, där Facebook inte alls används av kineser i särskilt stor utsträckning, men kanske vill de spionera på mig. Så kan det ju vara. Men det där tror jag inte har blivit helt klarlagt, för det där är ju så inbegripet i Trumps handelskrig med Kina nu, att man ska liksom putta ut konkurrensen från Huawei. Så samtidigt som att Huawei säkert inte är världens bästa teknikleverantör och de samarbetar med kinesiska staten och det är inte, det är liksom, de är inte goda, så är det där också ett sätt att vem ska bygga nästa 5G-nät? Det är väldigt många, väldigt liksom, det vore väldigt bra för Ericsson och Nokia Siemens om Huawei inte fick bygga 5G-nätet i Europa, för då skulle, ja, tar man bort jobbig konkurrens. Så det är mycket. Ja, det är en komplex historia där. Men visst är det så att alla saker, gadgets vi köper, de kan vara kopplade till de stora tjänsterna. Men å andra sidan så kanske de skickar informationen någon annanstans också. Det är inte säkert att vi som konsumenter är vi sällan medvetna om vad våra prylar gör. Och så vidare. Jag tänkte bara knyta ihop. Det här blev ju liksom en slags exemplifiering av det jag sa tidigare. Jag försökte liksom teckna, tack så mycket för att du ställde upp här och beskrev en aspekt av ditt liv för oss alla. Jag borde bli lite inspirerad av att äta mer hälsosamt här. Det är ju liksom inte bara att det är bra för min kropp, utan det där är ju liksom en stor grej. Där man kan lära sig en massa spännande saker. Healthy food. Lite senare på kursen ska jag visa hur man extraherar all den här datan i stor bulk från Instagram. Instagram är en fantastisk källa till att kunna kartlägga människor. Så om någon vill vara frivillig sen på att blottlägga sitt liv i termer av data, så får ni gärna säga det. Men jag ska givetvis inte ens be någon av er göra det, utan göra det på lite mer demodata. Men Instagram är väldigt vänliga med att dela med sig av data. Så välja att vi kan ladda ner datorn till våra egna datorer och stalka folk. För att eftersom den där positioneringen liksom finns där, så kan man ju rita så här. Om jag vet era Instagram-konton så vet jag vad ni var förra veckan och sådana grejer. Visst är det creepy att någon annan kan göra detta? Vi vet att Instagram vet allt. Men vilka andra vet någonting? Vet ryska underrättelsetjänsten om detta?
Ja, de bryr sig nog inte om mig eller någon av er om inte ni sitter på väldigt spännande information. Men givetvis så kan de ju veta detta. Det finns många fler aktörer som kan använda sig av den här datan. Och då vill ju vi som forskare och som professionella som kommer att jobba med de här sakerna göra det på rätt sätt. Använda detta på ett etiskt vis, eller hur? Vi vill ju inte vara creepy. Ingen myndighet vill vara creepy. Inte ens SVT vill ha det, även om de är lite creepy. Att SVT vet att jag tittade på Aktuellt igår på SVT Play. Ja, lite creepy är det ju ändå. Någon kan ju använda det där mot mig. Den dagen som Aktuellt blir subversivt att titta på. Men det här, och vad ni, jag tänker att ni kan fundera på när ni läser det här perspektivet, och det här perspektivet som både kommer vara våra perspektiv på liksom att analysera data i sociala medier. Vi kommer göra det här i praktiken sen, testa hur det är att titta på sociala medier, inte som bara användare, utan få en skymt in hur det ser ut backstage eller back-end. Och sedan se hur detta kopplar ihop till då, vad är det som händer och vad gör det med oss som individuella användare av de här tjänsterna? Vad händer till exempel när vi får när vi delar med oss av innehåll? I det här fallet var det en bild. Och hur beskriver vi oss själva jämfört med i det fysiska rummet där vi liksom dras med våra fysiska kroppar och så vidare. Vi måste interagera i ett fysiskt rum och så vidare. Medan här kan vi skjuta ut en bild på en quinoa-sallad i cyberrymden, och den kan ses utav någon i Kina. Vi kan också reflektera över vilka bilder är det vi skapar, vilken bild av oss själva vill vi framhäva i sociala medier, och hur skiljer det sig mellan olika medier, var går gränsen för vad som vi betraktar som delar av vårt privatliv och vad som kan vara offentligt och så vidare. Det som händer här är ju att när vi har den här föreläsningen så är vi tyvärr ur tiden, lite över tiden. Vi befinner oss i en synkron tidslighet, eller hur? Det är därför som vi måste runda av här och jag måste sluta prata. Medan det här är asynkron kommunikation. Så att det är 40 som har sett det nu, men om en vecka så kanske det är 400 om det där blir liksom en populär bild. Kommentarer kan komma efterhand och så vidare, och det kan sparas för alltid. Det här tillfället, förutom att vi nu i och för sig har en videokamera som spelar in saker och ting, så försvinner ju det här tillfället i sin fysiska form, åtminstone om några sekunder. Och vi kan också då se att vi tänker oss att som personer i det fysiska rummet så har vi är synliga på det här sättet och så vidare. Medan vi i sociala medier dels kan vara hyperpersonliga i den meningen att vi kan i högupplösning se vad vi åt den här quinoa-salladen, och vi kan så att säga hyperpersonligt i den meningen att vi kan se vilka andra som har sett det, vi kan se hur många likes någonting har fått, vi får en massa sätt att beskriva den här situationen, så den är på något sätt en hypersituation. Samtidigt så lägger vi inte ut allt, vi har en privat sfär, vi lägger inte ut på samma sätt som vi liksom när vi sitter i mjukisbyxor med en skål med ostbågar och tittar på dålig tv. Det finns ju i och för sig folk som lägger ut det också. Men vissa saker väljer vi att göra osynliga. Och vi ofta så framhäver vi bara vissa bra saker, vissa positiva aspekter av oss själva när vi delar det offentligt. Medan vi lägger allt det där som vi tycker är pinsamt och skäms lite över och som vi tycker att det där är en lite sunkig del av mig själv, så det väljer vi att hålla osynligt. Så där. Det här är saker vi kan tänka på, och nästa vecka på tisdag så fortsätter vi att fördjupa detta. Och då så läser vi ännu mer i den här boken. Och ni läser så noga och så oslarvigt som ni vill och så vidare. Det är upp till er själva. Och sedan så kommer det också ut ett antal artiklar som ligger redan i modulen. Tack för idag och trevlig helg säger jag lite i förskott.